Du lyssnar till Lexikon. En podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån Wikipedia. Det här avsnittet handlar om handtvagning. Handtvagning, eller handtvätt, är rengöring av händerna med eller utan användning av vatten eller annan vätska. Eller med hjälp av tvål i syfte att avlägsna jord, smuts och mikroorganismer. Medicinsk handhygien avser hygienvanan som hör till skötsel av läkemedel och medicinsk vård, som förhindrar eller minimerar sjukdomar och spridning av sjukdomar. Det främsta medicinska syftet med hantvagning är att rengöra händerna från smittämnen, inklusive bakterier eller virus, och kemikalier som kan orsaka personlig skada eller sjukdom. Detta är särskilt viktigt för människor som hanterar livsmedel eller arbetar inom det medicinska området. Men det är också en viktig vana för allmänheten. Människor kan till exempel smittas med luftvägssjukdomar som influensa eller förkylning om de inte tvättar händerna innan de rör ögonen, näsan eller munnen. Centers for Disease Control and Prevention, CDC, hävdar Citat. Det är väldokumenterat att en av de viktigaste åtgärderna för att förhindra spridning av smittämnen är effektiv handtvagning. Slutcitat. Som en allmän regel skyddas människor dåligt eller inte alls från luftburna sjukdomar som mässling, vattkoppor, influensa och tuberkulos. Handtvagning skyddar bäst mot sjukdomar som överförs genom fekalorala vägar, som många former av magsjuka, och direkt fysisk kontakt, till exempel svinkoppor. Utöver att tvätta händerna med tvål och vatten är användning av alkoholgeler ett effektivt sätt att döda vissa typer av smittämnen. I den kristna gudstjänsten förekommer rituell hantvagning som en del av offertoriet. Då prästen tillräddar nattvardsgåvorna. Historik Hantvagning i sjukvården introduceras av den ungerska läkaren Ignaz Semmelweis och medförde att dödligheten minskade drastiskt. Utförande för att handtvagningen ska ha fullgod rengörande effekt är det viktigt att tvåla in händerna ordentligt med tvål. Exempelvis baksidan av händerna, mellan fingrarna, naglarna och handlederna. Och att vid sköljning skölja händerna minst 15 sekunder i ljummet vatten så att smutsen hinner lösa upp sig. En rekommenderad metod för att hålla ordning på tiden är att sjunga en sång som är minst 15 sekunder lång. Ett annat viktigt moment är att torka händerna helt torra efteråt och att eventuella handduk som används är så ren som möjligt. I fall handsprit används sker det antingen efter den vanliga handtvättningen eller istället för vanlig handtvätt med tvål och vatten. Ämnen som används och effekt. Vatten. Fingervarmt vatten är inte tillräckligt hett för att döda bakterier. Bakterier växer mycket fortare vid kroppstemperatur, 37 grader. Dock är varmt tvålvatten effektivare än kallt tvålvatten för att ta bort de naturliga oljorna på händerna som innehåller smuts och bakterier. Tvärtom vad många tror har vetenskapliga studier visat att varmt vatten inte har någon effekt på att minska den mikrobiella mängden på händerna. Tvål och rengöringsmedel Tillämpning av bara vatten är ineffektivt för att rengöra huden, eftersom vatten oftast inte tar bort fett, oljor och proteiner som ingår i organisk smuts. Därför kräver avlägsnandet av mikroorganismer tvål eller rengöringsmedel med vatten. För närvarande är de flesta produkter som säljs som tvålar faktiskt rengöringsmedel. Så det är det vanligaste ämnet som används för att tvätta händerna. Fast tvål. Fast tvål kan, på grund av sin återanvändningsbara natur, besitta bakterier som förvärvats från tidigare användning. Ändå är det inte troligt att några bakterier överförs till användaren av tvålen eftersom bakterierna sköljs bort av skummet. Handsprit Korrekt handtvätt med tvål och vatten ger i de flesta fall bra effekt både vad gäller avlägsnande av smuts och minskad smittspridning. Desinfektionssprit, så kallad handsprit, brukar främst rekommenderas till särskilt bakteriekänsliga eller bakterieutsatta miljöer, exempelvis sjukhus och förskolor. Det är även ett gott komplement där tvättmöjligheter är begränsade. Du har lyssnat på Lexikon, som läses in av mig, Mattias Hallberg. Följ oss gärna på Twitter, at lexikonpodd eller på facebook.com-lexikonpodd. På återhörande nästa vecka.